막 透明한색이야 그냥. 막 가슴이 있다면 막 透明한색이야 그냥. 실실실리야 그냥. 막 스톰한가 이랬어. 뭔가 디에라 에블 그라 어블리냐 이건 왜 에블리 에스플린 컨실러면 좋아 비비스 Hey, baby lips. See ya. Pull it out. What's going on? What's going on? I'm right with me. Hold on. Let's see. Useful. Så jag såg honom i Skype så stängde jag och sänkte huset. Hazelnut. Put it up.
それで、それでさ、フーバスケン、he's not from my cave, he go so to this. Hey, did this lady I was in the square. Mineral icon. Jag vill sminka ju klar. Sminka ju klar. Skala det mot sönder. Plån och skala det mot sönder. Där och så. Där och så. Tvätta händer också. Tvätta. Jag vill fisk på det här. Snabbt äta. Ja, smink på. Ja. Smink på äta. Sängen. Lågat. Med vips. Kolla på det här. Jag stänger av den här videon och laddar upp videoklippen på Facebook och YouTube. Så kort här. Nyårssminkad! Nyårssminkningen! Nyårssminkad. Kolla. Det är jag. Nyårssminkningen. 10 minuter snart här. 10 minuter har sminkningen klar. Jag ska sopa bort det här.
Gudrun träffar honom och slänger från lakanet. Då har jag smink på händerna redan förut. Och sen blir man ännu värre. Mer smink på. Smart. Men i alla fall så är det med smink. Det är klar. Kommer så är det frisyrgelé och grejer. Hårskum och grejer. Hårspray. Victor Sigrid. Dr. Rolls. Svider. Jag svarar och klockar mig. Svider. Hej då. Killar kan också sminka sig lika mycket som tjejer. Så är det bara.